Där. Och jag tänkte färglägga den här lilla sötnosen idag. Jag ska färglägga Hedvig. Och hon sitter på sättet som heter Harry och Hedvig. Och den finns i webbshoppen hos Cillian Papers då såklart. Så jag har stämplat Hedvig och maskat in staketet bakom. Så då stämplar jag Hedvig först. Och så sätter jag över en post-it-lapp på henne. Och ser ni, har jag stämplat staketet från två håll här. För att slippa stolpen mitt i henne eller någonting sånt. Ja, vad bra. Bruset försvinner när jag pratar. Ja, men perfekt. Då överröstar jag bruset med andra ord. Det kanske bara när jag håller tyst. Jag får hålla låda helt enkelt. Så är hon gjord. Stämpla henne först och så maskera henne med en liten post-it-lapp eller någonting. Kom ihåg att ni klipper i linjen eller nästan innanför linjen. För då får ni fram den här svarta kanten runt omkring från stämpelmotivet. Och då blir det inte en sån här vit gloria runt. För det kan det lätt bli om man har för tjockt papper eller att pappret är lite för stort. Och det är inte så snyggt. Och så stämpla staketet. Så. Vips. Har vi en liten Hedvig där. Och Anna sitter bakom spakarna på Sili och sköter lite länkning. Så att vi får se. Det kanske blir mer länkning än vad man tror. Jag sa ju förut att det blir inte så många grejer. Men det vart det i alla fall när vi började prata. Så att... Och ni vet att ni hojtar till om det är någon frågor eller så. Och missar jag det så hojtar ni till igen. Det kan hända att Anna ser då och kan svara på någonting också. Men vi kör väl igång då, tänkte jag. Och nu har jag gjort någonting som jag nästan aldrig brukar göra. Och det är att plocka fram ett litet mönsterpapper. Så jag tänkte att jag skulle försöka hålla mig lite grann till de här färgerna. För om ni orkar så sätter jag ihop det här till ett kort på slutet. Det blir ett väldigt enkelt kort, insåg jag. Och eftersom jag har fuskat och både stansat ut lite grann och stämplat så... Det blir inte så många moment, men jag tänkte vi kanske kan göra klart det i alla fall. Så får vi se vad det kan bli. Jaha, undrar sa flundran om man skulle ha... Ska vi zooma in lite mer, tror jag. Nu när jag faktiskt satt bredvid datorn. Vi provar. Hur mycket vill ni ha inzoomat då, tror jag. Så kanske. Sen vet jag inte vad vi har försvinner med skärpan. Det har jag ingen aning om, men det... Lär ju visa sig lite grann då, tänker jag. Det kanske är ändå hyfsat. Det ser bättre ut på plattan än vad det ser ut på datorn, måste jag säga. Så att... Ja, någonting lär ni väl se, hoppas jag. Så jag försöker att kika på era kommentarer på plattan. För på... Det var lite svårt på datorn när man kör live där via... Ja, det ger sig. Jag tänkte, jag har glömt en lapp. Vi ska ha någonting att skriva upp vilka färger vi använder. Det har jag glömt. Ska se, nu får jag faktiskt plats med den där i bild. Va? Om jag sätter den här så ser ni. Ja, precis. Texten kommer från den här som heter Tacksam. Det kittet. Lite olika sådana här skrivstils, lite större texter. Så den, du och jag, har jag använt. Helt rätt, Anna hade koll på det där. Pernilla undrar hur Illustrator är jämfört med Copix. Ja, säger jag. Det är alltså ganska samma skillnad. Inte jättemycket olika. Pennformen att hålla i är lite olika. Bläcket är pyttelite olika, men det är liksom en smaksak och det lär man sig ganska snabbt, har jag insett. Spetsen väldigt, väldigt lika. Knappt någon skillnad alls, skulle jag vilja säga. Så att ungefär samma skillnad till ett kanonbra pris. Vi ska se, jag tänkte att jag skulle köra lite grå på henne. Det blir ju grå hudfärg här nu och det är inte så upplyftande, men
Då heter den IG. Ice Gray. Vi ska se, ska jag göra så här så jag kan. Jag lär mig ju aldrig. Jag behöver visa korken så att det syns vilken jag använder. Och nu ska jag försöka låta bli att sticka in huvudet också. Alltid lite spännande att börja måla live så här, i och med att man sitter så annorlunda mot när man målar för sig själv. Då kan jag sitta med näsan ner i pappret och sticka in, men skulle jag göra det nu, då såg ni ju bara en skalle med grått hår liksom. Vi tar en bit i taget här, vi kan ta lite hals. Tror jag flodhästarna har en hals? Det tror inte jag. Och är man sugen på att lära sig mer om färgläggning så får man gärna hoppa in på min sida med Lisas Coloring Classes. Och där samarbetar vi även med Sealy. Så att det går att köpa Illustrator-pennorna till kursen till ett väldigt förmånligt pris. Ja, jag har tagit din plats, katten. Mm. Någon som kommer att lite gussig här. Mm. Ska du vara med? Åh, stort tack Anna. Härligt. Jag hoppas att du har hunnit kört lite mer nu då, eller få mer tid då och köra mer färgläggning. Fel ände. Ah, vad härligt. Ja, men jag tror att vi behöver sitta och pyssla och koppla av med någonting. Och färgläggning tycker jag är perfekt avkoppling. Det. Och så kan man ju faktiskt göra det samtidigt som man sitter och tittar på tv. Eller jag brukar säga, jag lyssnar på tv. Jag brukar inte titta så mycket på tv. Men jag kan lyssna på tv. Bra, Anna länkade där via Sealy till ett toppenbra grundpack med 36 pennor. Och den är ett kanonbra sätt att starta med. Och det är också grunden då till färgläggningskurserna. Har vi gjort det som en bas. Nu ska vi se, det var någon som skrev någonting här. Om det finns någon färgöversättning mellan Copic och Illustrator. Inte vad jag vet på rak arm, men jag tror att om du googlar så hittar du nog folk som har gjort lite egna översättningar. Det finns liksom ingenting rakt av, utan det är ju om någon privatperson har hittat på någonting och gjort något helt enkelt. Jag måste bara gosa katt här emellanåt. Någon är här och hälsar på mig. Den lilla rackaren som var ute en hel natt hade blivit instängd i grannens lada. Så går det när man är nyfiken. Se om det kommer några mer kommentarer. Ska snart titta upp och kika lite grann.
koncentrera mig på en sak i taget, känner jag. Nu ska vi se då. Åh, tack så mycket Elina. Härligt att höra. Lena, om det kommer att komma olika 36-pack, det vet jag faktiskt inte. Den här är alldeles ny, så att, jag vet inte. Det är väl ingen omöjlighet att det kommer fler, men än så länge så finns det bara en. Däremot så finns det ju många olika småpack med färgkombinationer. Och det kan ju vara bra att utöka samlingen. Då tror jag det är 4 pennor. Det är inte 4 pennor från samma serie, men jag tror att det är 2 från samma serie. 2+2 kan man säga då. Och då har man ju 2 serier som man kan bygga på. Det är ett bra sätt då att bygga ut hela penstashen, eller vad man ska säga. Ska hon ha lite röda naglar eller vad säger ni? Lite rosa kanske. Nu ska vi se. Marie frågar vilken typ av papper jag använder. Just det här är faktiskt color copy. Bara för att köra någonting väldigt enkelt. Som de flesta får tag på. Och det kör jag på mina kurser. Men jag vet att Spectrum själva rekommenderar Nena-pappret. Eller så har de ett. Crafters Companion har också ett lite kraftigare, väldigt bra färgläggningspapper. Så att, det beror nog lite på vem du frågar vad man tycker är papper, vilket papper som är bäst. Så att det är nästan som man får prova sig fram lite grann. Och säga, jag gillar de här lite blankare papperna bättre. För jag tycker att jag har mer blandningsmöjlighet på mig, eller vad man ska säga. Och en del gillar de här som är lite mer ruggad yta på eller något sånt där. Ja, skulle vi ha lite rosa naglar kanske? Något lite, inte allt för skrikigt då tänker jag. Och sen är de ju inte så förskräckligt stora heller. Jag plockar fram AP2 och 1. Så kör vi några små rosa naglar här. De kanske inte ens har naglar, jag vet inte. Någon som har koll på om flodhästar har naglar eller har de bara tår eller? Men nu blir de rosa i alla fall. Så är det bara. Lite fin får man väl vara. Någonting sånt där kanske. Så, och så nu tänkte jag att jag skulle försöka förhålla mig till det här pappret då. Och det är, jag hittade på, det är faktiskt ett gammalt primapapper i ett block. Ett höstpapper. Så jag tänkte, ja men höstfärg kan ju vara lite mysigt. Så att jag tänkte en orangeaktig klänning som matchar upp det där då. Och då har jag plockat fram de här färgerna som heter GB53. Och 1. Och ni ser, jag gillar ju att hoppa över en färg. Det finns ju alltså en 2 och en 4 också. Men vill man ha det lite lättare att blanda, då kan man ta även färgerna i mitten. Och känner man att det funkar ändå, då hoppar man över. Och så ska jag inte hålla alla i handen, nej, om jag ska visa er vilken färg jag använder. Russifetten får väl vara samma här då, tänker jag. Nu kör vi på så. Målar vi alltihopa på en gång. Jag tror att det kan gå bra.
Just det, glömde jag säga också, jag har korspostat. Så den här sänder ju även på min egen Lisas pysselblogg på Facebook. Så det kan ju vara någon som är där inifrån också. Och då vet jag inte om jag ser era kommentarer, om ni kommenterar det där. Men har ni kommenterat och jag har svarat på det, så då syns det ju uppenbarligen att det kommer in i flödet. Annars så är det så att jag bara ser de kommentarerna som läggs inifrån Silis sida, i och med att det är den som är huvudsändningen, om man säger. Det andra är liksom bara korspostat. Lite intressant att testa hur det funkar i alla fall på Facebook och se då. Ja, hacker vet jag väl inte, men det funkar när man har webbkameran så att jag kan köra och sända det via datorn, då går det bra. Så då passar jag väl på då helt enkelt. Så får det bli den här gången. Så får man leka med tekniken helt enkelt. Vad tror ni, kan det bli någonting åt det där pappershållet, de här ränderna på pappret? Inbillar mig att det skulle kunna bli lite lika i alla fall. Glömde jag ta en mörkare kant. Undrar om vi ska gå in och göra det då. Också en liten bölja. Vi kan ta lite mörkare i den. Som sagt, det är nästan som jag skulle vilja gå över en gång till. Hallå alla ni som kommer in, ta plats. Det är bara att sätta sig. Det finns plats här bakom axeln. Tusen tack. Jag går in med den mörka igen. Kommer inte ihåg om jag visar färgerna för er, men har jag glömt så får ni hojta till. Om inte annat så ser ni på pappret här bredvid vad jag har kört för någonting. Så. Ni vet det, glömmer jag så hojta till. Ibland blir man ju lite i sin egen lilla värld här, fast man sitter och bladdrar med sig själv så glömmer man ju liksom. Ha lite mer stuns i klänningen så att jag kör en omgång till helt enkelt. Och så är den ljusaste då.
Så. Min katt gått och lagt sig på andra pusselbordet istället. Eller rättare sagt, jag sitter vid datorbordet så hon la sig på pusselbordet. Ja, ja, så kan det gå när jag tog hennes plats. Ja, men som Anna säger, hur har ni haft det i veckan? Är det någon som har hunnit med något pyssel? Pysslar ni något eller har ni bara höstbonat, krypit in och myst och tänt ljus? Eller? Nej, men ni måste väl ha pysslat lite grann, hoppas jag. Det hoppas jag. Jag tar lite mörkgrå och då tänker jag, då fortsätter jag på samma serie. Så jag plockar fram IG 9 och 7 och 5 till dem då. Jag tänkte hennes byxor ska få vara lite mörkgrå, bara få matcha upp det här mörkare ränderna där då. Så hon vart ju ganska ljus i färgerna. Nej, fel sida. Tar vi en ny då. Och gör vi till att börja med. Och så kommer korkarna alltid upp och ner. Jag förstår inte. Väldigt märkligt det där. Det är lite tyst när jag koncentrerar mig här. Det är lite svårt att bara sitta och bladdra om allting och ingenting. Men om ni frågar någonting så kan jag åtminstone försöka svara på det, tänker jag. Så där då. Har vi fröken flodhäst klar, tror jag. Skulle kunna gå in med en vända och göra lite mörkare i veckan. Få lite mer färg sådär. Kommer förmodligen lägga lite skugga i de här ändå sen. Men... Mm. Ja, pyssel på helgerna, det är ganska smart. Det försöker jag också. Någon gång ibland, och ibland så blir det familjen som får helgtiden. Jag plockade en liten ljusrosa här bara. Jag tänkte jag skulle peta in lite rosa i hennes öron. Typ så. Kan räcka. Jaha, då har vi ett staket kvar då. Oh, julkort. Ja, men precis. Jag tänkte att jag skulle ha gjort julkort ikväll, men så blev det inte. Det blev en flodhäst helt enkelt. Så att det får bli ett sista höstkortet kanske då. Lite höstvibbar på det här. Det passar väl också ganska bra. Sen får det baske med bli julkort, tänker jag. Och nu då, om vi ska måla staket. Ja... Lite bruna färger då. Och jag brukar aldrig planera mina staketfärger, utan jag brukar ta en näve bruna färger, lite allt möjligt så där, och så blandar jag hejvilt. Så jag tror att det får bli så även nu. Jag ska försöka skriva upp vad jag tar då. Så får vi se. Vad som syns och inte syns helt enkelt.
Det var nog en ganska bra grundfärg till det hela, tror jag. Jag ska lägga undan de andra så jag kan lägga upp mina staketfärger så jag vet vilka jag använt. Kommer bli betydligt enklare på det viset. Så, en ljus, en lite mörkare. Då kan vi ta... Här kan vi ta... MB1. Kommer vi behöva ha... Alla de här igen på alla stolpar. Nu blir det ju jättemånga staketstolpar. Nu vill jag i alla fall måla en i taget. Så att nu har ni chans att bladdra om lite allt möjligt här nu då. Då kan jag plocka lite allt möjligt också, fast just nu blundar den lite grann. Jag plockar RB2. Vi får se om den passar in. Det vet jag inte, det blir väl något hittepå träslag här. Men oj, det var lite mörkare. Vill man ha ett väldigt specifikt träslag så då får man väl helt enkelt... Googla upp det då och kolla vad det är för färger på det. Och så får man försöka matcha. Jag brukar inte bry mig så mycket. Och så en till mörkare tror jag vi ska ta. Ska vi hitta på då? Vi tar någonting så mörkt som EB4. Nu har vi varit i alla färgspektran och sullat här, men det gör nog ingenting. Och ser ni att det sitter en... grön washi på några av mina pennor. Som den här. Så betyder det att det är en sån penna som finns i det där 36-packet. I den där braiga asken. Jag har försökt att märka upp dem så att jag ska ha lite koll på dem. Eftersom jag använder dem på kursen. Och nu då, nu går jag tillbaka till den här första. Ja, rätt sida då kanske. Och så bara lite snabbt blanda dem lite grann så att det inte blir så väldigt skarpa linjer. Jag tycker att det är snyggast. Vill man ha lite skarpt så då låter man bli det här. Ja men precis, jag skulle ha haft Harry bakom. Jag skulle ha haft bara en bit av staketet. Jag skulle inte ha gjort så långt. Såklart. Men det är lätt att vara efterklok. Jag tänkte att jag skulle göra ett långt staket bara för att visa att det går att göra längre än vad det är på bild. Alltså på stämpeln. Men det kanske inte var så smart. Många staketstolpar blir det. Men jag gör två på en gång nu då. Vi ser då. Vi kommer någon vart. Så. Om jag gör tvärtom, från ljus till mörk, annars gör jag mörk till... Ja, precis. Ja, men det har du rätt i. Exakt. Just trä, då kör jag nog åt det här hållet. Bygger upp det mörkare och mörkare. Varför vet jag inte, det har bara blivit så. Det är kul att ni är lite observanta. Ibland tänker jag ju inte ens själv på hur jag gör. Jag bara gör, ja. Så vet man liksom inte.
Och så kommer ni att märka att det finns ju ingen staketstolpe nu som kommer bli likadan. Så att, men det är väl ingen träbit som är likadan heller, så att det jämnar väl ut sig antagligen. Och blir det att jag sullar om och klabbar utanför så tar jag reda på det sen. Tänkte jag. Och fram med blenderpennan och suddar lite. Tack så jättemycket Pernilla. Ja, det var så himla kul att ha er med i helgen. Det var jätteroligt. Och ni var så himla duktiga. Kanongäng. Jag ser fram emot att köra hårt med er en gång till. Det ska bli skoj. Då kör vi lite mer spännande grejer. Där har stolpen varit lite mörkare än stolpen. Ja, där ser man. Hockey och färgläggning, ja det skulle jag också kunna multitaska, för hockey är jag inte ett dugg intresserad av. Det är som jag säger, då skulle jag kunna, jag vet inte om det är på tv eller vad det är, men lyssna på tv, det är jag bra på. Jag ser sällan på tv, men då kan jag vara sällskap i soffan och så kan jag lyssna på tv och så kan jag sitta och färglägga. Det funkar bra. Så, nu är det bäst vi städar lite grann. Då ska vi se vad jag klabbar utanför någonstans. Antagligen så syns det inte ens på via kameran, men jag ser ju det. Och försöka. Putta tillbaka färgen igen då helt enkelt. Så, andra halvan. Hur jag städar? Hur menar du Petra? Dammsuger? Antagligen inte, men jag kan inte låta bli. What do you mean Petra? Eller menar du nu som är det jag gjorde med blendern? Nej, precis. Jag vet att egentligen så går det ju inte ens knappt igenom på bild så där. Så att hade jag inte sagt någonting så hade ni inte vetat någonting. Men jag tänkte jag måste göra det för min egen skull. Så ja, till och med jag målar utanför linjerna. Eftersom jag inte är en så petig person utan lite slarvig, lite för slarvig emellanåt. Och då blir det så. Jag tror att vi bara ska ta tre staketbrädor. Jag skulle egentligen ha bara tagit två såklart och tagit stolpen och en bräda i en omgång. Ah, ja, det är bra att vara efterklok. Ja, men precis. Ja, sudda och sudda höll jag på att säga med Petra. Men du såg, jag puttar ju in lite. Det är ju liksom ytterst små färgfläckar som man kan försöka putta tillbaka på plats. Så att det går ju liksom inte att... Det går inte att sudda några stora partier. Det ska man inte tänka. Så bra är den inte. Och det är ändå färg. Och det grejen att man...
Vi kallar det att sudda, men egentligen så flyttar man färg. Man bleker den delvis, men färgen finns ofta kvar. Antingen så skjuter man ner den i ett undre papperslager, eller så flyttar man in den innanför linjen så att den inte syns. Så en blender har egentligen fel namn, för alla tror att det är en penna man kan blanda färger med, men det är inte riktigt. Då blir man besviken om man tror att man ska kunna blanda två färger med den. Nej, Cecilia, det är Spectrum Noir Illustrator som jag färglägger med hos Cici idag. Eftersom Cici, eller Cili in Papers, säljer Illustrator. Så de här finns då i webbshoppen. En penna som är också har två spetsar, varav en då penselspets. Och är alkoholbaserad. Och i mitt tycke otroligt lik Copic. En mycket prisvärd penna som är väldigt behaglig och färglägga med. Finns i 216 färger. Och det finns jättebra kartonger. Och det har precis kommit en väldigt bra kartong med 36 färger som är ett perfekt startkit ifall att man vill börja och prova på de här. Man kan få lägga till någon mer brun eller någon hudfärg, men det är väl det enda. Det är ytterst få pennor som behöver läggas till i så fall. Det finns liksom gult och det finns rosa och rött och grönt och blått och allting i den där kartongen. Väldigt bra genomtänkt. Nu ska vi se, Elina, vad tar man bort resterna av Waterproof Dye Finesse by Spectrum Noir? Den vattenfasta, då skulle jag vilja ha att du rekommendera en rengöring som tar vattenfast. Nu vet jag inte riktigt vad Cili har för rengöring, men hon kanske har Stayson i butiken. Anna som sitter bakom länkningen på Cili, skulle du kunna kolla vad det finns för rengörings... Och länka till en som kan passa Elinas här, den vattenfasta. Så ska vi se om vi inte kan få bort färg från stämplarna. För det är bra, man ska försöka ta hand om sina stämplar och göra rent dem. Så inte ligger massa färgrester kvar, för det mår de inte bra av. Speciellt inte silikonstämplar eller de här fotopolymerstämplarna. De ska inte ligga med färg på sig. De behöver man göra rent. Och det är skillnad på silikon och fotopolymer. Ja, silikon är ett mycket mjukare, sladdrigare material. Och fotopolymer är stabilare, mer hållbart, mer ljusfast och ja, lite mer kvalitet helt enkelt kan man väl säga. Så det är därför finns lite olika prisskillnad på de här clear stämpsen. Ett litet sidospår mitt i målningen här. Det kan vara bra. Det är inte alla som har koll på det, utan man tror att det är samma. Men det är det faktiskt inte. Vi ska se, men om Elina håller ut så kommer Anna att hitta på en bra länk till en liten stämpelrengöring. Ska vi se. Nu ska vi se då. Och Theresia skrev, hur många behöver man som bra start för att få en bra bas? Är det många nyanser varje färg som behövs? Alltså jag skulle vilja säga 3 varje färg. Det är lite sån här klassik. Och om du går in, Theresia, på min sida med Lisas coloring classes. Det är sida/blogg. En av flikarna där så står det varsågod. Och under den fliken så finns det gratis material med information om just pennorna. Och då tar jag faktiskt upp det där lite som tips hur man kan tänka när man köper. Och här då, är du sugen på de här Illustrator? Så då föreslår jag den här basen med 36 pennor. Utgå från den och så lägger du till om du skulle vilja ha någon mer brun eller någon mer utav någonting. Men den är jättebra bas. För de färgerna som är i där, de har just 3 utav varje nyans.
En helt perfekt början alltså. Och då ska jag städa det där som inte ni såg igen. Fast nu kanske ni ser det, jag vet inte. Nu klabbar jag mer utanför än sist tror jag. Mina staketpinnar har fått små utväxter. Och jag gnuggar inte bara på dem utan jag puttar helt enkelt in färgen innanför linjen igen. Den är nog inte så lätt att se på bild heller, misstänker jag. Här kommer en liten länk till Stays On. Ja, men precis, det fanns den. Den skulle jag vilja säga, den biter på allting som är vattenfast. En del säger att man inte ska ha dem på clear stamps. Jag kör dem på mina clear stamps och ser till att torka av dem ordentligt efteråt också. Så att det funkar bra. Och sen har jag inte tänkt att mina klärstämp ska överleva mig så att jag tror att det funkar. Då ska vi se, sista rycket här nu då. Jag vet inte ens hur länge vi har hållit på. Ja, en stund. Om ni håller på att somna i mina staketpinnar här. Nu har ni i alla fall chansen att fråga om lite grejer då, tänker jag. Ser, nu går det fortare och fortare att måla staketpinnar för nu har jag läsa ur lite grann också så nu har jag ingen lust att sitta och måla såna här. Ja, dottern kanske ärver men då får hon väl ärva gummistämplarna då. Jag tror att det finns tillräckligt många sådana också så att de överlever nog mig kan jag säga. Nej, man får nog se dem som verktyg och saker man ska använda. Man kan ju vara rädd om dem såklart, men jag tror inte man ska förvänta sig att de har hur lång livstid som helst. Använd dem medan man kan och medan de fungerar så. Håller de tillräckligt länge skulle jag vilja påstå. Till att de inte ligger ljust eller i solen eller allt för varmt också. Så klarar de sig alldeles bra. Ja, men så där då tror jag väl att vi har ett litet staket va? Isopropylalkohol. Jag skulle nog inte vilja ha det på mina stämplar. Den är jag väldigt tveksam till. Nej, det hade jag nog inte vågat. Det är inte säkert att det händer någonting, men jag hade nog inte vågat. Den skulle ju helt definitivt ta bort färgen. Det kommer den ju att göra. Men jag vet inte om stämplarna mår jättebra av det. Så därför skulle jag nog undvika det. Så då är det bättre att du väntar. Då gör det ingenting att det ligger med färg några dagar i så fall. Men det ska inte ligga liksom i något längre förlopp. Nu är det ni som vet och som brukar titta på mig vad jag har kvar. Det är faktiskt en sak kvar och det är de här.
då plockar jag. BG5 och BG3. Jag börjar med 3 och ser hur mörk den är, om den räcker till. Jag vill liksom inte ha allt för mörkt. Så att det räcker på de här ljusa partierna. Drar en liten skuggrand på klänningen också, den kan jag justera sen. Här kommer jag förmodligen gå in med en mörkare sen, jag tror att den där kommer inte synas. Vi har inte så mycket ställen att lägga skuggor på, inte på henne. Vi ska lägga några på staketbrädorna sen också. Lite skimmer på rosetten. Ja, men det kan vi ta sen när jag flyttar över till och gör kortet. Vi ska försöka göra klart det här med ett enkelt kort också, tänkte jag. Så kan påminn mig igen då med skimret. Jag är ju sån där som kan glömma sånt väldigt enkelt. Det där skimret vi hade på paketsnörerna sist var det helt kalasbra. Nu ska vi se då. Ska vi köra några staketbrädor också? Och då måste vi eventuellt göra lite. Får ni luta er lite. Lite mycket skugga där, men det gör ingenting. Smällar man får ta, som det heter. Och sen är vi faktiskt inte riktigt klara, märker jag. Jag ska ju inte klippa ut det här motivet, så vi måste ju göra någonting att stå på, för just nu så flyger de ju. Men vi ska väl hitta på någon rå på det också, tänker jag. Vad ska hon stå på då? Gräs eller grus? Gräs eller grus? Ja, hur kan man glömma glitter? Ja, jag vet inte riktigt. Man kan glömma mycket. När man inte har något, kom ihåg. Och du somnar katten? Ja, hon somnar på mitt pysselbord. Ja, ja. Gräs, säger Anna. Är det någon som håller med? Anna, ska vi ta lite gräs kanske? Och sen ska vi köra en liten, ska jag tala om vad vi ska hitta på för en liten utlottning. Och vad ni ska göra för att kunna vinna och vad ni kan vinna, tänker jag. Det måste vi ju ta reda på. Men vi ska göra klart den här först, så ska vi byta arena lite grann. Ja, nu blir det lite improvisation här. Ja, gräs har ni kört, då det blir grönt. Ska vi ha någonting ljusare först kanske? Ja, det ska. Vi börjar med ettan då.
lite så. Och så tar vi tvåan. Ja, precis. Idag lyssnar jag knappt på vad ni säger. Jag gör som jag vill då, tror jag. Det var väl fräckt av mig. Jag gör som jag vill. Först frågar jag och sen gör jag som jag vill. Det är väl bra. Nu ska vi se. Nu ska vi hitta på någonting mer till där. Vi kanske ska fortsätta. Ja, vi fortsätter. Det blir en trea också här. Här kör vi ingenting i rad inte. Så, och så ska vi ta någon mer, vi klämmer i med den här. Så får vi se vad det blir för någonting. Någonting sånt. Kanske hon får stå på. Tänker jag. Jag glömde skuggan på den sidan på hennes arm. Varför gjorde jag det? Eller på armen, bakom armen. Här. Och så kan vi ju faktiskt göra en sån här ljusskugga. Vi ska se vad vi ska kunna göra. Vi har isgrå på henne. Då tar vi jag ska göra så här. Eftersom jag har de kalla grå där, då gör jag en varm grå runt. Och har jag oftast någon varmare grå eller någonting på motivet, då kör jag en kall skugga. Bara för att få det att bryta av lite grann. Nu tog jag en tvåa, för sist tog jag en etta och då var det så himla ljust. Så tänkte det skulle få synas lite grann i alla fall. Vi leker väl med lite skuggor på de här då, ändå håller på. Sådär, lite lätt bara. Några skuggor här och några skuggor där. Tack snälla ni. Nu tänkte jag att jag ska försöka manövrera det här till pysselbordet så jag kan sätta ihop någonting. Så att vi får ta en bit i taget helt enkelt. Och så håller ni tungan rätt i mun medan jag flyttar undan grejer. Anna kommer spela. Så
Så, nej men titta. Det där kan funka. Och så tar vi bort den så den inte blänker alldeles i skärmattan. Nej men, titta så käckt. Ja, det blir ju inga otroligt märkvärdiga kort här idag. Jag har faktiskt skurit till en pappersbit. Jag har skurit till en kortbas. Så det kommer gå ganska snabbt. Men vi får väl se om ni... Så jag har plockat fram, jag har det här, som sagt, gammalt primapapper från, jag tror inte förra hösten eller två höstar sedan. Det kan vara två höstar sedan, hörni. Kanske någon som känner igen det, jag vet inte riktigt. Men i alla fall någonting sånt här tänkte jag då. Lite så. Eftersom det vart så stort motiv, helt enkelt. Jag tänkte då kanske man inte kan ha på så otroligt mycket grejer. Oh, nu ska vi se. Inger, kan inte jag visa mitt pysselrum någon gång? Ja, jag brukar inte visa det speciellt ofta. Jag är lite sådär hemlig. Men grejen är att det finns massor med bilder från mitt pysselrum. De få gångerna det är städat. Inne på min egen blogg faktiskt. Det finns en flik där som finns. Undrar om det heter förvaring. LisaInkyWings.se/blogg med 2G. Då hittar man in på min blogg. Och översta flikarna där någonstans så tror jag att det står förvaring. Där finns det en hel del bilder från mitt pysselrum. Eller rättare sagt min lagård som är min studio. Om man är nyfiken. Att jag har faktiskt bloggat lite om den. Lite 3D-tejp tog jag. Den heter Jumbo Roll. Den har guldfärgat papper. Jag hade rött på min. Men i butiken så ligger den med guldfärgat papper just nu. Genier behärskar kaos. Ja, precis. Det är exakt så. Exakt så. Tycker ni att vi ska ha någonting mer på det där egentligen? Jag tänkte nästan bara göra sådär. Nu vart det liksom astråkigt att bara limma ihop det. För jag fuskar ju och stämplade texten på en gång också. Och allting. När jag var i gasen. Jag hade kunnat vänta med den. Men det gjorde jag ju inte. Och sen lite annan sån här dubbelhäftande tejp. Som är superenkel att riva av. Och just den här rullen kommer från Lofon. Ni ser, jag har fått lov att skriva i den, för jag har lite olika såna här rullar. För jag har hållit på och testat vilket märke jag tycker om och så vidare. Och den här föll mig på läppen väldigt bra. Starkt lim, håller bra och enkel att riva av. Ja, utom nu när man ska visa då såklart. Men det var för att den fastnade i fingret på mig. Så den brukar jag köra. Baksidan är väl att man får lov att plocka av alla de här remserna, men ja, det funkar. Det är lite terapiarbete sådär. Och det jag har under här, det är också, det är en sån här glasmatta, lika som Tim Holtz har, fast det är Tonix egen. Och den här är den modellen som är fyrkantig. Så den här brukar jag kunna ta med mig också emellanåt. Den är lite lättare. Den är 12x12 tum. Och så lite kant då. Ni ser att det är lite utanför. Och så lite olika rutmönster och grejer. Ifall man vill ha det som hjälpmedel. Vi kanske ska dutta lite. Ja, ah, det vet jag. Nu jag har en så fin orange färg från Nuvo. De här Jewel Drops. Och just den här heter Orange Marmalade. Och de är alltså lite genomskinliga i färgen. Så den blir inte så där kompakt. Eller vad heter det? Opak. Heter det så? Ja, så heter det. För den här är alltså då translucent och genomskinlig. Och nu ska vi se om jag kan få igång den här utan att ha lytt Annas tips och ha den upp och ner. Jag har ingenting att ställa dem i. Men vi får prova helt enkelt. Så får vi se om den vill
sjunka ihop. Jag vet att många som har såna här också brukar köra och värma dem lite grann. Men vi må pröva helt enkelt. Jag tänkte att jag kunde dutta typ med texten lite grann. Skulle egentligen bara haft såna småfjuttar. Visst duttade du med baksidan av en pensel eller någonting, Anna, när du gjorde det där? Du var så himla bra pedagogisk där med dina pluppar när du filmade. Så, lite pluppelupp. Nu kommer jag på en sak utan att du behövde påminna mig, Theresia, om du inte skriver nu då, som inte jag har hunnit få fram på min glitter. Så var det ju. Jag tar fram den här. Spectrum Noir Sparkle. Jag tror att den fanns. Det var Crystal Clear. Det är en sån här... Nu ska vi se, där. Penselpenna också. Vända, jag har nog ingen zoom på den där så det syns nog bra. Men sån är det. Och så är det glitter i den här nu då. Vad skulle jag ha glitter på, sa du? Det har jag glömt. Vad ska vi sätta glitter på? Rosetten? Så kanske det var. Du vet, jag och minne. Jag har ju ingen koll på det här. Men vi glittrar lite grann. Det blir nog bra. Jag tror att det faktiskt syntes mer när det hade torkat sen. Vi kan ju sätta glitter på hennes de här också då. Så blir det på tre ställen. Blir en snygg liten triangel. Nu har jag hållit er på sträckbänken ganska länge, va? Är det någon som är sugen på en utmaning? Är det någon som är sugen på en utmaning? Nu skjuter jag bort det här, för annars kommer jag lägga pappret på de här duttarna. Och då är det ju det där, jag ska bara känna om den är torr. Nej, den var inte torr och så var hela kortet förstörd. Så nu lägger jag bort det här. Så passa på att kika på den och så kommer jag att fota den så småningom och lägga upp den. Definitivt inte ikväll, för det kommer jag inte att komma ihåg och orka. Men en annan dag kommer det att dyka upp. Vilken adress var det till min blogg? Lisa Inky Wings i ett ord. .se/blogg med 2G. Jag kan skriva ner det om ni vill. Men då ska jag flytta på det där utmaningspappret. Min blogg är på... Och den med kurser med mera, som är färgläggning, den ligger på Lisas coloringclasses.se. Och där hade ni den här fria lilla kursen med info om pennorna. För den som är nyfiken på att köra någonting. Och börja med pennor eller ha lite tips och råd och sånt där. Så, stort tack för ikväll, hörni.